Välkommen till min första video på min kanal. Idag ska vi köpa hamster grejer. Jag har inte fått min hamster än, men ja, vi ska köpa grejer i Karlstad. Så nu åker vi till Karlstad. Det här är min outfit idag. Skitbra. Det heter Petsins Arkansas. Så nu först ska vi och köpa Max Lyx Shake. Sen ska vi till Pets. Såna hjul som jag tänker ha. Såna här liksom. Undrar hur mycket de kostar. 269. Det här kommer jag nog köpa. Det här är så ett litet hjul. Hallå hörni. Här är den. Så där den är bilden. Åh, så gullig hamster. Jag tänkte på min kär. Nu ska vi in till reptilerna. Så vi får vara... Ja, det är så här sköldpaddorna. Kolla, det var det där? Är det där då? Läskigt. Vad var det här? Där! Vi syns hemma sen när jag gör en haul, för jag kan inte filma vidare. Ni är klar. Vi syns hemma när jag gör en haul. Visa vad jag har köpt. Jag är jättetrött, men jag tänkte att jag ska visa ändå. Det var allt för idag. Tack för att ni kollade på den här videon. I nästa video så hämtar vi hamstern. Hejdå!